Hanaholmens kök är ett nordiskt kök. Vi satsar på närproducerade produkter, så mycket som möjligt ekologiska produkter. Vi tillreder maten så att råvarorna är fokus. Min matfilosofi bygger sig ganska långt på skärgården. Jag är själv uppvuxen i Finlands skärgård och allt som kommer från havet, skogarna och åkrarna här i närheten är nära mitt hjärta.